God morgon. Herregud. Fredag 17 januari. Är det 17 januari? Jo, gud vad snabbt det har gått. Klockan är 09.53. Jalen verkar vara lite ledsen där borta. Han är med John just nu. För nu ska den här mamman ta sig en... Ska jag ta en kopp kaffe? Eller kaffe ska jag fan med ha. Herregud, den här natten var inte nice. Trots att det ser ut som att jag har haft världens bästa natt med glam-smink. Jag säger bara så här. Jag vet inte hur många uppvak jag har haft i natt. Dock så har han verkligen sovit hela tiden. Så det har varit lätta uppvak. Men det känns som att jag har vaknat varje timme. På riktigt, nu har det varit en sån natt. Faktiskt. Men vi börjar den här dagen med en stor kopp kaffe. Det är så bra alltså. Det är så jävla bra. Skål och välkomna till nu jävla bra. Gud. Alltså ni vet när man som sagt har sovit lite. Och bara känner så här, den här första kopp kaffen smakar alltid riktigt jävla bra. Alltså. Förlåt mig, när vi renoverade den här lägenheten så sa alla till mig, de bara, sluta stoppa in en kaffemaskin. Du kommer aldrig använda den, det är så onödigt dyrt. Och det kommer bara kosta pengar och du kommer aldrig använda den. Och sen kände jag bara, alltså fuck you all, fuck you every fucking one. För jag älskar min kaffemaskin, det är världens godaste kaffe. Och jag kan säga att jag använder den flera gånger per dag. Älskar den. Det finns inget som är så gott kaffe som min kaffemaskin. För det är riktiga bönor. Så det är verkligen så här gott jävla kaffe. Nej, men alltså det är så bra. Jag sitter faktiskt här sminkad idag för att jag ska jobba lite idag. Och sen ska jag podda. Så då tänkte jag så här. Okej, jag har sovit dåligt. Men vad passar bättre då än att faktiskt fixa ordning sig och bara känna sig lite fin. För det är fan inte ofta man gör det när man känner att man inte sover. Man har ingen tålamod, man har ingen tid för sig själv. Och då kan man typ gå upp en timme tidigare och bara sminka sig och faktiskt bara så här. Men nu ska jag försöka bara så här. Göra mig snygg idag. Och det känner jag att jag lyckas med, faktiskt. Så vi ska jobba lite idag. Men med det sagt så vill jag börja svara på lite frågor. För jag lovade er en Q&A idag. För det är faktiskt flera av er som har bett om en sån vlogg. Så jag tänker att vi svarar på lite frågor som ni har ställt under vloggens gång. Vi tar första frågan innan vi sätter oss och ammar. Hur många barn vill du ha totalt? Alltså vågar jag svara på det här eller? Jag vill ju gärna ha 3. Alltså min största önskan i livet har alltid varit 3 barn. När jag tänker på det nu känner jag så här, inget mer, alltså abort, när säger man abort, alltså avbryt. Inte abort utan avbryt. Jag vet inte, men för nu känner jag så här, att slänga in en till person i det här kaoset just nu. Nej, aldrig i livet. Varför skulle jag utsätta mig för det? Alltså jag vet inte vad ni tänker. Ni som skriver mig bara, jag har 5 ungar. Man bara, varför utsätter man sig för det här? Men när jag tänker på det å andra sidan så är det så här, alltså jag vill också ha 5 ungar. Jag vill liksom ha ett litet gäng här hemma som hänger med varandra. Man har en liten lillebror, en liten lilla syster och alltså att man kan liksom så här reta någon, bråka med någon, skratta med någon. Alltså det är precis som syskon gör. Det är det som är charmigt. Och jag kan ibland tycka att så här, 2 barn känns ibland lite som att så här, det blir inte det här riktiga hänget eller gänget liksom. Samtidigt som jag kan känna att så här, jag är jättenöjd med 2 barn. Och jag menar, 1 barn för mig, 1 barn för John. Man har bara 2 händer. Och på ett sätt kan jag känna så här, då kanske man inte ska ha fler än 2 barn. Och som det är nu så är jag mer än nöjd. Det här är någonsin mer vad jag önskat mig liksom. Men när jag bara tänker på det så hade jag typ tyckt att det var mysigt att ha 1 till. Alltså 3. Men John vill inte. Så vi får se vad han känner. Med det sagt skulle jag inte vilja ha det nu. Och jag vill inte köra lika snabbt. Utan i så fall kanske en IV 4, 5... liksom så. Det är om 2 år. Då är jag 4. Gud, det skrämmer mig. Ja, vi får helt enkelt se, hörni. Och det här är också grejen att så här, jag fyller 35 i sommar. Så att jag kan ju inte vänta hur länge som helst heller. Om man nu vill ha. Men jag vet inte, det blir ingen stress. Och som sagt, nu har jag 2 friska, fantastiska ungar. Så jag har inget mer att be om egentligen. Det är mer så här, blir det så blir det. Blir det inte så är det helt okej också.
Det är faktiskt så. Vi tar en till fråga då innan vi ammar. När åker du till Marbella nästa gång? Åker du själv med barnen eller åker John med? Vi har faktiskt bokat nu och jag är så jävla pirrig. Vi åker 1 februari, alltså om 2 veckor åker vi. Och då stannar vi i 3-4 månader. Alltså det är en dröm som äntligen slår in för mig. Alltså jag har längtat efter det här i hela mitt liv. Att få ha ett ställe utomlands och kunna åka till och kalla det mitt hem typ. Men jag kommer inte vara den influencer som säger så här: nu flyttar vi. För vi flyttar inte, vi bor ju här. Men jag vill ändå känna att vi bor där också. Så att nu kommer vi åka 1 februari. Och planen är att komma hem 1 maj. För att jag vill gärna ha våren hemma liksom. Som det är nu så kommer Ivy då börja en spansk förskola. För att jag pratar ju spanska med henne, så hon förstår ju spanska också. Kommer hon börja en spansk förskola där nere och gå där nere i några månader. Och sen komma hem igen. Jag har flera kompisar som har gjort så och det har gått jättebra för dem. Men det är också lite så här, jag tycker att det är lite jobbigt att dra henne från hennes förskola här. För det är hennes trygga punkt, hon gillar sin förskola, hon gillar sina pedagoger. Så det tycker jag känns lite jobbigt liksom. Samtidigt som jag tror att så här, fan, man måste ju testa för att våga, tänkte jag så här. Nu vill jag verkligen åka dit och jag vet att hon kommer bra där. Och skulle det inte gå så får hon ju vara hemma med oss helt enkelt. Men Jalen är ju hemma och vi kommer ju också jobba, så det hade varit skönt för både henne och oss tror jag att hon går lite på förskola. Dels för att bli lite stimulerad att träffa andra barn, men också så att vi hinner jobba i fred liksom, utan att det blir påverkat, eller utan att hon blir påverkad av det liksom. Men vi får se helt enkelt. Men vi åker 1 februari och jag är så jävla taggad. Så då är det jag, John, Bea och barnen som åker. Och sen åker John till Colombia. Och när han är i Colombia så kommer min mamma till Spanien för att hjälpa mig med barnen. Och sen kommer John tillbaka och sen stannar vi där. Och sen kommer ju vänner ner hela tiden och hälsa på. Så det ska bli så jävla mysigt. Så jag tänker att det kommer bli så mysiga vloggar därifrån. Och det kommer bli ett mission för vi ska göra klart allting med lägenheten. Jag tänker att vi ska plantera om hela terrassen med blommor och allting. Och nu är det typ ändå så här mellan 15 och 20 grader där nere. Så det är inte så här tropisk värme, men det är ändå så här vår, tidig sommar typ. Så det känns jättenice. Nu måste vi amma. Det är vad vi måste göra. Så nu sitter jag här och ammar för fullt. Men nu har precis Bea kommit hit. Bea, vad ska vi göra idag? Vi ska fota och filma lite. Fota och filma lite jobb. Ja, och sen så ska vi podda med Alice. Just det. Kanske en gäst. Just om vi får det. till det. Och sen kommer min mamma hem. Alltså hon har varit på Öland i 2 veckor. Och hon saknar ju hjälp efter Ivy. Alltså hon ringer ju Ivy hela tiden. Hon bara, det är min bästa kompis. Så att mamma kommer i eftermiddag också. Så det blir väl mys med henne och barnen. Men ni får hänga med på hela dagen tänker jag. Men nu ska jag amma klart här. Och sen ska vi sätta igång och jobba. Men då vet jag inte hur mycket jag hinner filma i och för sig. Men vi ska ju podda sen. Försöka, ja. Men vi ska baka kakor och äta lunch också. Det är jag taggad på. Vad ska vi äta till lunch? Vad är du sugen på? Vet du vad jag är så jävla taggad på inför Marbella? Nej. Att vi ska lära oss lite mer asiatiska recept. Just det, det är vårt... Det är vår grej och det tycker jag är det bästa faktiskt. Det här är ingen reklam för HelloFresh eller någonting. Men det tycker jag är det bästa med HelloFresh. Att de har så här goda asiatiska recept. Yes. Och det ska vi bli bättre på att laga även där nere. Det är en deal. Men inte idag. Vi får se vad det blir för mat idag helt enkelt. Kanske linsgryta. Ja, linsgryt. Ja. Nej, det finns inget över. Den tog slut igår. Fan, jag ville testa den ju. Jag vet, och för er som undrade efter receptet, jag länkade den på story. Men här är även bloggen som receptet är i. Så har ni även bloggen om ni vill kolla på dels hur jag lagar det, men också finns receptet i beskrivningen. Och förlåt att jag glömde lägga ut receptet för dragonkycklingen. Men vet ni varför? För jag har aldrig liksom ett recept jag följer med så här exakt antal mått. Utan jag kör bara mest på känsla. Bara, lite grädde, lite senap, lite sånt. Och så smakar jag av. Så det är nästan bättre att bara kolla på vloggen. Och sen får ni en känsla hur många människor ni är. Och ni vet ungefär hur mycket ni behöver. Jag vet att det är jättedåligt. Jag ska bli bättre på att lägga ut receptet när jag säger att jag ska det. Förlåt. Ja. För den, alltså ni måste laga den rätten. Den är otrolig. Visst är den jättegod, Bea? Den var alltså jättegod. Jättegod. Ja, herregud. Ja, nu ska jag amma klart så vi hörs om en liten stund. Så nu har jag ammat och jag tänkte faktiskt prata lite dagen till ära. För den här delen är i betalt samarbete tillsammans med Edblad, vilket jag tycker är skitnice. Jag har jobbat med dem i flera år, älskar Edblad, älskar deras smycken. Och ännu roligare är att ni älskar Edblad. Ni frågar mig, alltså jag kan säga att dagligen på Instagram får jag frågan, när kommer nästa kod för Edblad? Och här kommer den. Min kod just nu är Klara20. Nu får ni just nu 20% rabatt på Edblads hemsida, men även i Edblads fysiska butiker. Och den här koden gäller nu till den 26 januari. Så håll hårt i den. Och är ni sugna på någonting så passa på nu. För nu kommer det dröja några månader innan det kommer en ny kod. Men fortsätt fråga, för det är jättekul att märka att ni älskar Edblad. Och jag tycker så generellt med de jag samarbetar med så tycker jag det är kul att se vad ni tycker om. För att det är ju de
kunderna jag vill fortsätta jobba med. För jag gör ju det här för er egentligen. Så att när ni väl är någon kund som ni önskar att jag ska jobba med, skriv till mig, för jag tycker bara det är jättekul. Men nu ska vi fortsätta med Edblad. Och jag kommer faktiskt visa lite nya smycken den här gången. Jag kommer faktiskt inte visa några gamla smycken som jag visat innan, utan idag kör vi faktiskt bara rakt av på nyheter. Först vill jag säga så här, ni vet ju vilka som är mina favoriter. Ja, exakt. Här ser ni bilden. De här örhängena har ju jag jämt. Alltså jag har ju dem jämt. Och det är ju mina absoluta favoriter som jag jämt har. Men dagen till ära tänkte jag så här, okej, men nu ska jag faktiskt prata om några andra, eller visa några andra, bara att ni ska få lite annan inspiration också. Och jag tycker att de här är jättefina. Jag gillar ju det här att det är i 2 olika storlekar och att de är lite mer chunky. Men ändå väldigt enkla att klä upp om man vill vara lite finare också. Tycker att de är skitnice. Som sagt, 2 olika storlekar på dem. Och tycker faktiskt att de är jättenice. Ser ni? Skitnice faktiskt. Och till dem så har jag faktiskt en matchande ring som ni ser där. Den är också lite chunky. Och på sidan ser det liksom ut som 2. Men det är alltså en ring. Där ser ni. Skitnice. Och ringar, jag har också de här 2. Så den här guldiga, det är 2 ringar som jag har satt ihop. Tycker att de funkade fint ihop. Och sen även de här som ni ser är 2. Det är de faktiskt jag brukar ha. Det är faktiskt det enda jag brukar ha som jag har haft innan. Men det är liksom så här klassiska ringar som alltid är fina tycker jag. Och det är enkelt att ha också om ni bara vill ha en ring. Men jag tycker att det är fint att ha de här som 2. Men de är ju enkla att ha bara som de är eller tillsammans. Jag tycker att de är jättefina. Men från örhängen till ringar till halsband. Och först vill jag visa det här halsbandet som är väldigt, väldigt enkelt. Väldigt tunn kedja med ett hjärta som ni ser där. Det är liksom ingen belock som går att sätta på och av, utan den är så här med ett hjärta. Och jag tycker att det är jättefint. Alltså enklare smycken desto finare. Eller så här. Det är fint med något som är lite mer liksom speciellt och sticker ut och så. Men det är alltid fint med de här enkla smycken, för de funkar jämt. Och det är det jag gillar just med Edblad-smycken. Att det är väldigt enkla, tidlösa smycken som alltid funkar. Och vill man ha lite mer så kan man liksom bara lägga till lite mer. Men annars tycker jag att det är så här eleganta smycken som är klassiska. Och det älskar jag. Sen till det här så valde jag ett till halsband. Och då tog jag en kedja i storlek 42. På den här kedjan har jag faktiskt satt både J-Lens och Ivys månadsstenar. Så det är juni och december här. Och det älskar jag med de här belockhalsbanden. Man kan göra dem lite mer personliga genom att sätta sina belocker på dem. Man kan sätta bokstäver, månadsstenar, hjärtan, månar, en sol. Det finns så mycket belocker, så kika in där för att kolla. För ni kan verkligen skapa det här mer personliga smycket som också är väldigt fint som att ge bort i present tycker jag. Och sist men inte minst vill jag visa armbanden från Edblad. Och jag tycker att de här är fina. Precis som halsbanden så har jag valt 2 enkla armband. Tunn kedja med stenar. Tycker att de är jättefina. Och återigen, ju enklare desto bättre. Så glöm nu inte som sagt, koden KLARA20 ger er just nu 20% rabatt på Edblads hemsida men också i Edblads fysiska butiker. Och den här koden gäller till den 26 januari. Sen vill jag också verkligen säga det, för jag får ofta frågan om att så här, badar du med dina smycken? Har du dem i duschen? Jag har ju mina smycken dygnet runt. Jag tar ju aldrig av mina smycken och de håller så fint. Och det älskar jag också med Edblad, att kvaliteten är dunder. Men nu ska jag gå ut i köket och se vad Bea gör. 2 hours later. Alltså vi har ett problem. Vi har ett stort problem. Vad sa du Bea? Vad har du med plåtar? Plåtar? Ja men de är i ugnen. Nu ska Bea göra kakor här. Alltså vi har ett väldigt stort problem, eller hur Bea? Ja. Ni vet att jag precis nämnde till er att nu har vi köpt biljetter, vi ska åka till Spanien. Alltså glöm allting kan jag säga. För allting har gått åt helvete. Alltså jag kan bara säga så här. Alla sa till mig bara, du kommer märka när ni får andra barnet. Det kommer vara så här. Oj, vi har inte ens ett namn till barnet. Eller oj, just det. Barnet går i pyjamas hela dagen. Eller det är liksom ingen ordning. Och jag kan säga att nu kan jag så relatera. För alltså skit i pyjamas hela dagen. Skit i sådana liksom onödiga saker. Vet du vad vi har glömt? När vi går in på J-Len och man går in via liksom Skatteverket eller man går in på allt är öppet eller någonting, och så ser man ju sina barn. Precis. Då står det ju Ivy Rose. Ja, hon är där. Ordning och reda. Det är första barnet ni vet. Sen kommer den andra. Då står det bara... Alltså, vad fan stod det? Intend. Ja, vad stod det? Nej, vänta, vad stod det? Han har i alla fall ingen pappa. Han har inget namn. Han har ett personnummer faktiskt. Han har personnummer, ja. Så han är ju folkbokförd. Ja, tur det. Han finns ju i liksom registret. Men han har inget namn. Och han har alltså ingen pappa. Det står fader okänd. Så då slår det mig och bara, vi har ju liksom bokat passtid och allting. Men alltså vi kan ju inte ta något pass. För att de papperna som vi nu har skickat in till Skatteverket, för nu har vi gjort det. För ni vet ju att man ska ansöka typ inom 2 veckor vem som är pappan och allting, men det glömde ju jag om.
Så när vi 2,5 veckor senare inser och bara shit, vi har inte gjort det. Då tror ju vi att det är bara att skicka in de här papperna med namnet på Jalen. Nej. Jag ringer Skatteverket på hallå, hur går det? Det har fortfarande inte kommit in någon namn på mitt barn. De bara nej, vi kan inte registrera namnet för att ni har ingen fader och han ska ju ha faderns namn, ser vi här. Jag bara nej, för vi har ju sagt att han ska heta Jalen Edinson, för det heter ju John Arboleda Elvgren. Och de undrar ju vem Arboleda är, för det finns ju ingen pappa registrerad. För att den här pojken har ju ingen pappa uppenbarligen. Så att nu står vi här att vi kan inte få ett namn registrerat innan vi har fått ett faderskapsgrej. Och när jag ringer om faderskapsgrejen så måste man nu göra en faderskapsutredning. Och jag bara, herregud, hur lång tid tar det här? För jag har biljetter till Marbella om 2 veckor. De bara, jag skiter i vilket. Nej men alltså nu är det kaos. Så att nu har jag suttit i telefonkö till familjeenheten. Jag la ut häromdagen på Instagram bara, är det någon som jobbar på familjerätten? Och alla bara, herregud, ska du och Johnny göra slut? Vad händer? Nej, det är bara vår son som saknar en fader. Oh lord. Så nu har jag suttit i den kön och jag har pratat med en kärring, förlåt mig. Men alltså Bea, förlåt. Jag vill inte ens prata om det, jag blir så arg. Ja, nej, alltså hon var så otrevlig. Och jag kände verkligen, nu ska jag göra en ny grej. Jag ska testa att vara lugn och trevlig. Men när jag väl är lugn och trevlig då, så får jag ändå tillbaka en sån här trött människa som bara säger, jag kan inte hjälpa dig, du får skicka in papperna på nytt. Jag bara, men herregud, jag har skickat in papperna. Finns det någonting annat jag kan göra? Kan jag åka till ett kontor och lämna papperna så att det går lite snabbare? Nej, det kan du inte. Jag bara, okej, men nu ser jag att du är min handläggare. Så då kan väl jag få din mail då? Nej, du får skicka till den allmänna mailen. Jag bara, och det var, vi försökte ju också lösa det. och det här vill jag också säga innan de börjar tolka det som att jag är influencer och vill gå före i kön. Nej, det är inte det. Utan det som är här är att hon sa innan att hon har en privat mail där hon tar sina fall. Men eftersom vi inte har fått registrerat namnen så räknar hon inte mig som en kunden eller vad man ska säga. Men enligt Skatteverkets papper så är jag hennes kund. Alltså att hon står som vår handläggare. Hon ville inte gå det extra mile om man säger så. Nej, verkligen inte. Riktigt, alltså ohjälpsam. Ja, hon var riktigt jävla ohjälpsam. Alltså hon ville inte hjälpa oss på något sätt. Så nu har jag liksom pratat med henne och bara känt så här, Bea, nu försökte jag vara trevlig och lugn. Det gick åt helvete. Bea var snarare så här, nu säger du ifrån, nu säger du ifrån. Ja, jag var på dig. Du var på mig. För jag kände såhär, så trevlig. Jag var så jävla trevlig. Och vad fick jag tillbaka? Ingenting. Nej, hon åt upp mig. Alltså hon körde över mig totalt. Så nu har jag pratat med familjeenheten och nu har jag fått tag i en Mikaela och hon verkar faktiskt jättesnäll, så hon ska hjälpa oss nu. Så nu ska vi gå och skriva ut papperna för att skriva på och sen lämna in dem direkt för att slippa de här ledtiderna. Om vi bara får faderskapet registrerat, vilket då kommer säkert ske på måndag, då har jag bokat en passtid på onsdag. Och då måste vi bara hinna få passet inom en vecka. Och det hoppas jag att vi får. Men allting sker alltså sista minuten. Och jag har varit så stressad nu. Det är därför jag inte har vloggat mer efter att jag ammade där. För att vi har suttit i telefonkö och jag är så stressad. För att det är så här, visst, vi kan skapa ett pass där det är no name och han bara åker på det. Men då är det bara giltigt tills han är 3 månader, vilket blir mitten av mars. Och det betyder att då måste jag åka hem med honom för att ta ett nytt pass. Vänta hemma för att då få ett nytt pass. Och jag ska åka tillbaka i slutet av mars hem till Stockholm för att gästa Nyhetsmorgon. Det är pressgrejer med tv-programmet som släpps och allting. Nej, ni hör ju. Ni hör ju att det vill jag inte. Jag vill ha ett riktigt pass till Jalen på en gång. Så att jag hoppas nu bara att allt går vägen. Att Mikaela skickar in papperna i tid. Men det verkar vara en ängel faktiskt. Hon räddar ju oss här. Och om det bara görs så ska det funka. För jag borde väl kunna få ett pass inom en vecka. Alltså jag vill säga det. Alltså jag säger allting att händer inte alltid 1-2, annars kommer vi inte till Spanien. Annars kommer vi inte till Spanien och då blåser alla biljetter inne, vill jag bara säga. Men ni hör ju, allt gick åt helvete. Så nu har alltså Bea bakat kakor här till oss. Det var väldigt, väldigt trevligt. Och jag måste berätta en annan grej. Häromdagen så började Ivy pilla sig själv i rumpan. John, kan inte du säga vad som är väldigt miserabelt? Vadå? Hennes skor? Att jag skulle få mast i magen och Ivy. Du hör, det klär lite i anus. Det är alltså fy fan. Ibland hon går alltså så här. Nej, sluta! Det är så hemskt, vet ni det? Hur ska jag klara av er i Spanien, undrar jag? Alltså vänta. Det här är så kul. Och nej, vänta, innan vi går vidare på mask i magen. Nu har Bea här, trendsetten, kommit hem med ett par skor. Bea. Alltså, du kanske har en karriär i step. Lyssna lite. Kan ni bara kolla så här? Så här är de ju snygga. Ja, men Snygga. Jag tycker att det här ser ut som krokodilfötter. De står ofta så med fötterna för det första. Men va? Vad har vi här då? Det här. Det är pyjamas varje dag, det kan jag säga. Och ups. Ja. Vad kul.
Så. Och nej, nu har 18-åringen uttalat sig om. Vad ska vi säga? Se till henne, John. också. Hon gick på din fru, John. Ja. Se till henne. Se till, du älskar Uggs och Jag pyjamas. älskar också pyjamas. Alltså, hotad. Alltså, visst är hotad. Han tycker att det är det sexigaste han vet, säger jag. Ja, det är sexigaste. Nu ska vi... Johns byxor är dock väldigt fina. Filma Johns outfit. Exakt. Ja, Ni borde bli inspirerade. John är alltid fin, vill jag bara säga. Nu har han flätor också. Ja, nu har han flätor också. Ja, men jag behöver ett par Birkenstocks. Ja, det är snyggt. Det var Ja, gå och köp det då. Ja, bestämt. Jag måste bara säga en grej. Blir jag magsjuk eller får det från er dotter, då kan jag säga att då säger jag nog upp mig. Eller blir jag sjukskriven mig själv? Alltså det här var ju jätteroligt. Ivy gick häromdagen och kliade sig i rumpan. Så jag bara till John, jag bara gud hon kanske har springmask typ. Och jag bara åh herregud, då behöver vi alla ta det. Så jag hade möte med Knodd och de sa så här, då behöver hela familjen och de som är nära er ta medicin. Så jag sa till Bea, jag bara Bea, om Ivy nu har mask i magen, för då sitter jag och duschar med Ivy. Då sitter jag och duschar med Ivy och Ivy för hela tiden min hand till hennes stjärt som att jag ska klia henne. Så jag var så här, jag tror att hon har springmask. Jag bara, men ingen fara Bea, du har säkert bara ägg så länge. Så du behöver inte vara så Du sa också när jag satt åt mat. Inte fan kunde jag äta upp min mat efter det. Alltså lyssna, men nu har vi kommit fram till att hon har ju faktiskt inte det. För nu skulle man kolla när de smyger fram. Så är det på natten när det blir mörkt. Så vi gick ju på dem, du vet, med full förstärkning. Med ficklampor innanför blöjan för att kolla. För då ska de krypa vid anus där. Alltså, du det fanns inget. Vem vill lyssna på det här? Ja. Lägg på nu. Alltså lägg på. Alltså jag kan säga, men nu Bea, nu är det glömt för att hon har ju inte mask i magen. Så det här är ju bara ett gammalt skämt nu i familjen. Ja, nu ska vi äta kaka, dricka lite kaffe och ha lite fredagsmöte du och jag. Kul. Vad säger du? Det är skönt att jag inte har någon mask i magen. Vi får liksom säkra. Så nu när du går ut på dejtingen så kan vi vara säkra på att du inte sprider någon mask. Date who? Nej, det är det. Men hallå, du måste börja dejta. Jag vet, det är Det mitt kanske mål ska börja 2025. med i Marbella. Ja, jag har faktiskt tänkt på det. Kanske jag ska ha som mål. Oh my God, ja. Jag ska göra en dejt. Ja. Ja, snälla Bea, vi gör en vlogg. Kan du vlogga det? Nej men ärligt talat Bea, vi gör en vlogg där vi ska göra ett mission där du ska fråga ut någon på dejt i vloggen. Det kan vara var som helst, i mataffären, var som helst. Och sen måste du gå på den här dejten hos de här kameran. Ja, där är hon bara, nej det vet jag inte. Och speciellt nu när vi vet att vi är springmaskfria. Alltså fy fan vad roligt. Och en säga så. Ja. Men nu är vi ju det. Det är väldigt skönt. Det är väldigt skönt att vi har gått vidare från springmasken. Exakt. Kan vi släppa det? Bara magsjukan då kvar. Och för fan, vi fick ett meddelande häromdagen från Ivys förskola. Nu går det magsjuka på skolan. Och Bea bara, nej. Jag fick ångest bara jag läste mejlet. Magsjuka. För det har man inte haft. Så stackars Bea. Hon behöver utsättas för springmask och magsjuka. Stackars Bea. Det var nog inte så många som ville ha det här jobbet trots allt Bea. Alltså, nej. Jag hade inte heller klarat det. Jag känner bara sen när jag lämnar ifrån mig det här barnet igen. Jag lämnar ifrån mig det här barnet och han lever. Då kände jag bara, nu kan jag andas igen. Ja. Och jag vet inte hur jag ska skaffa barn. Alltså jag vet inte hur jag ska överleva det. Men får jag säga en grej, det där måste vara ett väldigt snällt barn. Så nu har vi poddat. Hej mitt hjärta! Ivy hemma från förskolan. Ja, och du målar. Alltså tips. Det här är världens bästa grej. Det är alltså vattenmålning. Jag köpte de här på Adlibris. Och då behövs det bara liksom vatten på penseln för att måla. Filmar du till Snapchat? 100%. Vet du att jag har berättat i podden nu att du har blivit verifierad på Snap. Nej, det här är världens bästa grej. Kolla, nu blöter hon i vatten. Och sen blir det alltså färg. Nej men alltså så bra. Du är så duktig på att rita älskling. Jag tänkte att vi skulle äta taco ikväll. Mamma kommer ju över. Ska vi bara kolla vad vi har. Burka har vi. Vi vill ha majs. Vi behöver köttfärs. Vi behöver chips. Vi behöver tacosås. Där är en tacosås. Jag kan öppna den och bara se att den är bra. Oj. Luktar den okej? Ja. Bra. Då har vi den. Ja, vet ni vad? Vi beställer lite grejer på Foodora. Och sen kan vi börja göra taco. För som sagt, mamma kommer förbi. Så det ska bli mysigt. Okej, nu har vi tagit med mat. Jag äter ju alltid tacos med Doritos. Väldigt viktigt. Fanta, vi har tacobröd. Vi
vi har köttfärs, vi har vegetarisk köttfärs, avokado, godis, sallad, ananas, tomat, godis och tacokrydda. Nu sätter vi igång och lagar. Ska du hjälpa mamma? Ja. Då vill du sätta det här på diskbänken så kan vi hacka lite grönsaker och så. Så. Och så. Det är inte bara när vi ska äta mat, för vem kommer nu, Ivy? Ja, Momo kommer. Exakt. Nu ska vi bara så. Nu kan vi tända. Så. Nu sätter vi igång. Vad heter det här, Ivy? Vad är det? Vad sa du? Urka. Gurka, ja. Inte urka. Gurka. Bra. Ja, men så här brukar vi väl inte äta gurka, va? Vad är det för tokigheter? Vad är det för tokigheter? Ivy. Så här äter vi väl inte gurka i den här familjen? Oh, ja. Ivy gillar gurka. Ja. Idag ska vi äta taco, Ivy. Du är faktiskt inte ett jättefan, det är inte din favoritmat. Men det var faktiskt det vi andra var sugna på idag. Vi brukar faktiskt äta mycket så här pasta eller grytor med ris eller potatis. För Ivy älskar alla typer av grytor. Men idag blev det taco för det är fredag. Så idag blev det taco. Men Ivy, vad är det? Äpple. Vad är det? Vilken färg är det? Vad sa du? Blå. Vem är det då? En katt? Vad är det då? Groda? Vad är det? Strumpor, precis som Ivy har på foten. Så det är så jävla gosigt, för när Ivy väl kan orden då mimar hon alltid lite tyst typ sen när jag sa vad är det för färg, hon bara blå. Du ska älska mig. Vill att du ska älska dig? Ja. Jag älskar dig. Komma närmare. Men det känns inte som vi har umgått på jättelänge. Nej, du måste sluta bedöva dina vänner hela tiden. Så vi kan ha lite tid för oss själva. Inte det. Jo, hod. Nej. John, det är som att vi inte får tiden att umgås längre. Ja. Och det sårar mig något enormt. Jag ska vara ärlig med dig. tid så är dina vänner här. Jag vet vad jag vill införa. Jag såg en på Instagram som hade infört det med sin kille. De har också barn. Ja. Att varje kväll vid 21 så catchar de upp med varandra. De har en liten mini-date typ. Ja, det borde du införa. Vi dricker lite te, sätter oss i soffan och catchar upp hur dagen har varit. Jag tror han sa ja faktiskt. Det är faktiskt något fint. Jag läste om det, att de gjorde det. Och det känns som att när man väl har barn, man behöver typ avsätta tid för det. Om jag skulle gå träna i. John, hör du mig? Ja, jag sa att det kan vi införa så. Alltså jag tror att det är viktigt älskling. Ja. Ärligt talat. För att det är, så här, det är så lätt att tappa varandra i det här. Ja. Att så här, innan man ens hinner blinka så har man typ tappat bort varandra. Och det sårar mig. Ivy, kan det vara Momo som kommer nu? Nej, det var inte. Var det inte det? Nej. Inte än. Snart. Snart kommer Momo. Snart kommer Momo. Ja. Alltså nu har vi sagt flera gånger. Men nu kommer hon och hon har sprungit till dörren. Och så är hon inte där än. Nu kommer Momo. Mamma, hon har suttit och bara Momo. Hej. Får jag en kram? Åh. Nej men va? Kom Momo till slut, Ivy. Älsklingsflicka. Oj. Nu hörni, ska vi sätta oss här och äta. Momo har som sagt kommit så vi har fullt upp. Eller ni ska äta? Ja, vi ska äta. John som faktiskt går och träna. Men glöm inte min kod hos Edblad som är Klara20 och gäller till den 26 januari. All info finns i beskrivningen precis som vanligt.